gäller att komma in också. Det kostar en kofångare till att börja med. Och då, han fixar detta. Mats Ivarsson i täten. På väg bort mot velodromen. Leo Ivarsson alltså snabbast då. Thomas Karlsson 2, Jörgen Nilsson 3. Jörgen Åkermainen 4 och Bertil Karlsson 5. Detta hittet. På banan just nu. När vi varvar på 44.36. Då går det en sekund för långsamt. För att hänga med alla snabbaste. Detta är det i alla fall. Svenningsson alternativkör. Ser man kan hämta hem det. Fått upp tempot där fram och var riktigt bra tid. Några tiondelar snabbare. Så gick han i alternativet där med då Mats Ivarsson. Så nu är det norskt i täten. Jon-Erik Haug. Sekund efter bästa tiden där. Se vad han kan prestera här då. För han har ju gjort alternativspåret Mats Ivarsson här. Så han kan ju stå på. Mikael Persson, han började av bra med en andra tid.